Underbara, magiska, fantastiska du, Tanja Dyredand här. Jag är ifrån hela mitt hjärta så tacksam för dig som har köpt min bok och eller kalender. Alltså detta betyder världen just nu och jag tackar också för dig som hört av dig via kommentarer, via DM, SMS, mail och berättar om din resa och vad du har upptäckt också nu när du har börjat använda boken Magi för själen. Och som extra omtanke och kärlek till älskade, älskade dig så kommer jag ha special nu, specialpris. Och om du bokar och beställer innan den 10 december så kan du få den signerad och det här är perfekt ifall du vill unna dig det här som en egen liten present eller om du vill ge bort det här till någon. Och då skriver du bara vem jag ska signera den här boken och eller kalendern. Och dels så har jag ett jättebra pris på boken, också ett jättebra pris på kalendern och om du köper både så har jag ett kanonbra extrapris för det förstås. Och mer information hittar du i länken här och även i texten här nedanför. Och jag är så tacksam att kunna få sprida mer utav det här ljuset och även förhoppningsvis ge dig verktyg att hitta hem till mer av den magiska och fantastiska person just du är. För det är nämligen så att det är du som är magin och att magin börjar med dig. Boka boken, det är en jättefin bok och det är som en svensk Grimoire Journal. Så dels är det guidade stunder men det finns även plats för egna reflektioner, det finns egen plats för att skriva dagbok och här finns det guidade stunder för kristaller, eteriska oljor, månmagi, månfaser, hur du kan komma igång och spå i händer, i kristallkula och mycket, mycket mer. Öka din intuition, jobba med din helande kraft och det är verkligen enormt mycket guidning och allt är kanaliserat så det här är flera års kanaliserade stunder som äntligen har blivit i bokformat. Och kalendern, det är en jättevacker väggkalender med 2 inspirerande bilder för varje månad och där tittar vi mer på 2022 och vad som händer, det vill säga nymåne, fullmåne, det är lite mantran, förslag på kristaller, förslag på yogaövningar men det är också andra planethändelser. Och så finns det lite också inspiration från de keltiska högtiderna så vi följer liksom årets olika faser och årets olika händelser i väggkalendern. Den blir jättevacker A3-format när den är uppfälld mot väggen. Och det finns också plats för egna anteckningar. Så boken och väggkalendern, de kompletterar lite varandra. Om du förstår vad jag menar. Så det är så stor omtanke, kärlek och jättemycket jobb bakom. Och jag hoppas verkligen att du också känner all den värme och omtanke som finns bakom alla texter, bilder, illustrationer och så vidare i både boken och väggkalendern. Så hoppas jag innerligt att du bokar boken och eller kalendern och att jag får signera. Och vad jag också gör det är att varje gång någon bokar en bok och eller en kalender så gör jag en unik VIP-ceremoni med just den boken eller den kalendern. Och jag boostar den tillsammans ofta med en trummaskallra och boostar den med lite extra reiki. Så att när du sedan bläddrar i den här boken eller bläddrar i kalendern så kommer du liksom kunna få en boost utav allt det här välgörande reiki-energierna som finns. Och det bästa är att om du upplever själv att det blir en härlig boost så hör av dig, det betyder jättemycket. Och jag blir så himla glad för alla som hör av sig och berättar om vad den här boken och eller kalendern har gett dem för insikter.
Och är det så att jag inte svarar direkt, jag läser precis allting, men svarar jag inte direkt så svarar jag så ofta och så mycket och så snabbt jag kan. Så hoppas jag innerligt att du bokar boken. Och gör du det innan 10 december så hinner du alltså få den innan jul. Och du kan även träffa mig IRL. Jag kommer finnas i Göteborg den 27 på Exercishuset från 9.30 till på eftermiddagen. Och där är det en alternativa mässan heter det. Och det finns även länk hur du hittar dit. Det kostar 100 spänn att gå in där. Det är den 27 november så kommer jag vara där. Och från 9.30 jag kommer även bjuda på en härlig guidad trummeditation på plats. Och även har då både boken och kalendern. Så jag hoppas att vi syns i Göteborg på Exercishuset. Och den 28 så är jag fortfarande kvar i Göteborg. Och då kommer jag vara i vackra Liv Yoga. Och adressen finns här under. Och där kommer jag också bjuda klockan 13-15. Kommer jag bjuda på en härlig guidad stund. Och där har jag även boken och kalendern med mig. Och är det så att du vill träffa mig i Stockholm så den 4 december klockan 2 kommer jag vara på Vattumannen bokhandeln. Så det är Göteborg och sen är det Vattumannen. Och jag hoppas självklart att du har möjlighet att komma till något av de här ställena. Jag kan också berätta för dig, jag är många som har hört av sig nu. Jag kan också berätta för dig att vi har börjat spela in helt nya både meditationer och guidade stunder men också helande stunder. Så att det ska bara klippas ihop, redigeras och så kommer vi snart releasa lite härliga grejer här på YouTube. Så prenumerera på kanalen så får du ju alla nya klippen på en och samma gång. Och jag verkligen från hela mitt hjärta, tusen tack. Tack alla som hört av sig. Tack du som kom på Harmoni Expo-mässan och pratade och köpte boken och kalendern. Och framför allt berättade din historia. Alltså det betyder så mycket. Jag älskar att höra din historia. Alltså på riktigt. Därför att jag vet att vi alla genomgår unika resor här i livet. Så det känns otroligt, otroligt peppande. Och få ta del av det så dela gärna med dig. Och jag passar också på att önska dig en riktigt underbar dag. Och kom ihåg alltid, alltid, alltid hur viktig du är. Att du är tillräcklig. Och att magi börjar med dig. Glöm aldrig det. Så ses vi snart igen. Hej då!